Få konstverk är så förknippade med Moderna museet som Robert Rauschenbergs monogram, skapat mellan 1955 och 1959. Den här blandningen av måleri och skulptur kallade Rauschenberg för Combine, ett slags konstverk som trotsade alla konstens kategorier. Rauschenberg ville föra samman konsten och livet. Han menade att allt kunde vara konst. En skjortärm, en träbit från en skylt, en tennisboll, en klack från en sko eller en angoraget. Första gången monogram visades på Moderna museet var 1962 i utställningen 4 amerikanare. 2 år senare, 1964, köptes verket in till Moderna museets samling. Men monograms historia började redan 1955 då Rauschenberg såg en uppstoppad angoraget i fönstret till en butik som sålde begagnade kontorsmöbler. En skylt bakom angorageten berättar om dess historia som marknadsförare inom textilindustrin. Rauschenberg lyckades övertala handlaren att sälja geten för $30. Han la halva summan i handpenning och tog geten till sin ateljé. När han senare kom tillbaka för att betala resten hade butiken slagit igen. Angorageten var mycket smutsig och Rauschenberg la ut mer pengar på shampoo än vad geten hade kostat. Geten hade omfattande skador på nosen som rekonstruerades varsamt med papier-maché och lera innan den målades i starka färger. Rauschenberg gjorde flera combines med uppstoppade djur vid den här tiden. Han använde bland annat en tupp i verket Odalisk och en fasan i Satellite. Men angorageten är det absolut största djuret som han använt i en combine. Rauschenberg tyckte att det var synd att djuren var döda. Han ville ge dem en fortsättning på livet genom att föra in dem i sin konst. Rauschenberg fick kämpa med att omvandla geten till konst. Han gjorde flera försök innan verket till slut hittade sin form. I den första versionen av monogram från 1955 till 56 provade Rauschenberg att placera geten på en hylla i en målning på väggen. Han försökte att lätta upp den tunga kompositionen genom att sätta glödlampor under geten. Men den kändes fortfarande otymplig och tung. Dessutom kunde geten nu bara ses från ett håll. Rauschenberg tog ner geten från väggen och satte den på en sockel med en smal målning bakom. Men han var fortfarande inte nöjd. Han tyckte att geten nu kändes som ett dragdjur som drog målningen bakom sig. Det var nu bildäcket sattes kring getens kropp. Verkets titel kommer av att Rauschenberg tyckte att geten och däcket tillsammans såg ut som bokstäver sammanflätade i ett monogram. Med däcket tyckte Rauschenberg att geten fick en närvaro den inte tidigare haft och han kände att han kommit ett steg närmare till att förvandla geten till konst. Däckets vitmålade ytor för tankarna till ett verk Rauschenberg skapade tillsammans med tonsättaren och vännen John Cage 1953. I Automobile Tire Print målade Rauschenberg ett däck på Cages bil med svart husfärg och lät honom köra över en rad hoplimmade skrivmaskinspapper. Resultatet blev ett slags grafiskt tryck och Cage i sin bil blev på så vis både tryckare och tryckpress, har Rauschenberg berättat. Monogram fann sin slutgiltiga form först när Rauschenbergs konstnärskollega och partner Jasper Jones föreslog att han skulle ställa geten på målning som låg i plan med golvet. Så fick geten till slut sin egen trädgård att vara i. På målningen finns ett antal föremål placerade, men här finns också 9 bilder tagna ur samtida tidskrifter. 7 av bilderna kommer från olika nummer av Life Magazine och Sports Illustrated, utgivna 1958 och 1959.
En bild av 4 fotavtryck placerade rakt framför geten kan ses som en tröskel och väg in i verket. Bilden kommer från en artikel om hur amerikanska flygvapnet utförde experiment med fotavtryck som komplement till fingeravtryck för att kunna identifiera kroppar efter flygolyckor. En bild från Sports Illustrated visar åskådare på en amerikansk fotbollsmatch. Läsarna erbjöds en gratis prenumeration om de kunde hitta sig själva i folkmassan. De som kunde identifieras markerades med vita cirklar. Cirklarna liknar glorior och fansen förvandlas till en paradisisk änglakör. 2 bilder kommer från en artikel om banksammanslagning. Bilden av ett pampigt bankpalats skapar ett djupt rum i bildrummet. Och 3 bankmän sitter allvarsamma vid ett mötesbord. Den unge mannen i vita shorts är den amerikanska tennisspelaren Earl Butch Buchholz som precis missat en smash i en turnering i Australien. Bakom den nedslagne tennisspelaren, tvärs över getens bakdel, ligger en tennisboll. Eller är det något annat som geten lämnat efter sig? Lindansaren Hans Hubman går på spänd lina mellan topparna på Tysklands högsta berg, Zugspitze. Bilden användes i en annons riktad till annonsörer i Life med rubriken "Mannen som inte har råd att göra ett misstag". Från ovan ser vi också fallskärmar uppspända på ett fält. Vid en militärövning hade starka vindar hindrat fallskärmarna att lägga sig vid nedslaget och soldaterna hade släpats långa sträckor över fältet. Incidenten krävde 5 dödsoffer. Ur en mörkare del av målningen tittar en testpilot i tryckdräkt upp mot oss. Samma år som Monogram fann sin slutgiltiga form sköts den första bemannade amerikanska rymdfarkosten upp. Många experiment med höghöjdsflygningar gjordes och utvecklingen bevakades i pressen. Att stå ovanför målningen i Monogram är lite som att befinna sig i himlen och titta ner på jorden. Att målningen ligger i plan med golvet tycks ha påverkat hur Rauschenberg valt ut och arrangerat bilderna och föremålen vi ser. Lindansarens balansakt över stupet och stridspiloten som tittar upp mot oss leker med vårt perspektiv. Avtrycket av fotsulorna vid dukens kant och den ensamma klacken av en sko markerar målningens relation till marken. Precis som tennisbollen kunde ha hamnat bakom geten efter tennisspel i Rauschenbergs ateljé, vilket faktiskt förekom. I ett hörn av målningen står det "extra heavy", extra tungt med stencilerade bokstäver, som för att konstatera att ett ovanligt stort föremål är placerat på denna målning. Nu vet du lite mer om de olika delarna i Robert Rauschenbergs Combine Monogram. Vad de skapar för mening tillsammans? Ja, den frågan överlåter konstnären med varm hand till dig.